Jag och Linda, Peace, är ute och håller på med gatukonst. Då hänger vi upp, eller jag hänger dock upp, det är mitt skolprojekt då. Men jag hänger dock upp fina små band med små rosetter som ska hela träden, eller vad man säger. Lite så här modernaturligt. Moderinnerligt. Ja, whatever. Vi dansar ju fin regndans idag, så vi hoppas ju på regn, så träden växer lite mer. Peace out! Du, vänta, det är ekologiskt. Ja, det är ekologiskt! Nu vet vi. Ja. Men peace out!